Höstterminen har börjat och vi med den, Teknik i Akademi, är tillbaka i dina lurar och förhoppningsvis så är vi det lite mer permanent en gång i veckan. Så har vi kanske inte riktigt hållit det över sommaren. Men hur har sommaren varit, Anders Bjarby och Fredrik Ahlgren? Den har varit intensiv känner jag. Mycket som har hänt, mycket som man vill testa Och mycket regn, det har väl något en fördel om man ska sitta in och häcka med det här. Du ser det på det ja. hållet, ja, att det är en fördel. Ja, ja. ja men det, det har varit en bra sommar. Har det varit. Men det är ju inte riktigt sant att vi har hållit bort oss ifrån podden. och så Vi har ju inte riktigt kunnat det. Det har ju faktiskt dykt upp några avsnitt. Det var ju också några jag hörde att vi var med utan att riktigt vara med. Johan, du var ju med någon gång, där vet jag också. Ja, men det var ju ganska spännande. Jag låg alltså, ute i, med scouterna på ett läger mitt ute i skogen och jag gick och la mig i hängmattan där framåt 10-11 på kvällen och tar, tar upp och så bara det är ett nytt poddavsnitt från Teknik Spännande. Ja, jag är med. <laughs> så att det, det var, här var kul. Anders som lekt med lite magi där. Vi måste nästan testa det på svenska snart igen. Ja. I någon form. Just det, vi, har vi testat, för det är ju en av grejerna vi kanske kommer prata om idag, att, att Eleven Labs släpptes på svenska för inte så länge sedan. Har ja, vi precis. testat någonting med Du har ju gjort lite... Jag väl, har gjort lite grejer, vår... men inte med oss tre. Jag har inte testat det, men jag har ju våra röster så jag borde väl testa det. Ja. Mm. ja, det vore spännande att höra. Jag tror inte vi är där ännu, att, att man inte hör skillnad, men vad, vad tror ni? Alltså så här, vi ger oss på gissningar hela tiden. Det är, det är alltid kul att försöka säga om framtiden. När kommer allt innehåll vara digitalt, eller digitalt genererat och så vidare? När kommer vi att kunna göra den här podden och passera någon form av uh, Turing-test för uh, liksom poddar? Att man vet inte om det är vi eller om det är genererat. Vad tror ni? Jag tror det är rätt nära. Jag känner att... Jag, jag, jag har haft de här enminuters-samplingarna som som röstkloning, men nu har jag ska prova en sån professionell kloning också, tänkte jag, man spelar in 30 minuter och skickar in några i deras tekniker som bygg, jobbar med den istället. Aha, så det jag, finns den möjligheten, jag, man, det kostar ja, lite mer så antar jag. Det, men... det ingår i mitt abonnemang en sån, så jag måste ah, ju testa ah. det. Just det. Eh, Just det. Sen är det ju språkligt, att få det att låta lite mänskligt och lite eftertanke, ah. så jag har börjat labba lite grann med det. Men eh, det tror jag inte är så superlångt bort egentligen. Nej, för man, man kan redan nu labba lite genom att ha lite punkt, punkt, punkt och lite sådana Nej. här grejer, men du kan inte lägga till någonting... Eh, eh, eller du men, får göra felstavning av ord och sådär i så fall för att uppnå något. Ja, Eleven liksom. Labs har faktiskt en intressant grej, att om man skriver som en bok, till exempel, handskrek och så en fas, och då kommer man försöka skrika den. Då blir och och det en berättarröst, en skrikande röst, men det är inte så himla bra om man vill generera en show. Som en mm. podd till exempel. Mm, där, där ser ja. vi kanske fortfarande det här, då. Vi, vi, jag vet inte om vi har pratat om det i podden, men, men Storytel har väl ett eh, samarbete med Eleven Labs, eh, så att ja. för ljudböcker just, så då kanske det är en som prioriterad feature att få in, att, att kunna läsa en ljudböcker på ett bra sätt kan man tänka sig. Exakt. Mm. Men det, må, det måste ju bara vara en switch, i, alltså en feature du kan sätta på och av? Förmodligen. Jag på. Finns inte mm. i api än som jag har sett, men det kanske kommer. Ja. Det är väl rimligt att det kommer. Har ni testat den, förresten, Storytells AI-uppläsare? Dag ett. Ja, jag lyssnade också lite, men jag har inte, inte lyssnat på en hel bok, men jag, jag gillar Nej, det. Nej, inte en hel bok. Nej, ja, men berätta ja. mer, när kom detta och vad är det? Ja, ja när kom det? Det kom i somras var. någon gång. Ja. De släppte jag en bok först. Och... Så du börjar lyssna på den och sen kan du swipa med olika uppläsare medan du lyssnar. Ja. Och det är ju rätt trevligt. Jag tycker det är en jättebra eh, grej faktiskt. Eh, mm. Jag vet ju, de, det är ju en del ljudböcker som man lyssnar på, och sen är det ju en avskyvärt dåliga uppläsare. Man kan bli jättebesviken. Eh, Verkligen. Och, det, och då är det ju väldigt bra, bara av den anledningen, att faktiskt kunna byta. Eh, så kan det vara. Och sen kan det ju vara att du gillar en uppläsare, och då kan du få den uppläsaren på alla dina böcker. Mm, absolut, så länge den är Ja, exakt. Um. Ja, bra för mig också som gillar att lyssna på hög hastighet, för att uh, hastigheten beror ju också på uppläsaren. Vissa uppläsare funkar ju bättre beroende på hur de artikulerar och hur tydliga de är. Så mm. att kan man, kan man ju säkert tänka sig, att det kommer AI-röster speciellt som är optimerade anpassade för det. För det. Ja. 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 Mm. Uh, och annars tycker jag ju problemet, jag har inte så problem med, alltså jag, jag kan köpa de flesta röster och sådär, men samma problem som vi nu ser med, med ai genererat ljud har man ju faktiskt med många uppläsare. Det vill säga att, att uppläsaren i sig kanske inte är insatt i de militärtekniska termer som, som behövs, eller de här alltså, datatekniska termer som det ofta är, utan läser dem på ett sätt som om man vet något om ämnet så, så märker man att nej, det där var fel. Man, man säger mm. inte Ingex, eh, Fredrik, man säger, genäx eller ja, vad det må, mm. må vara nu då. Så att sådana saker eh, kan ju till och med bli bättre med en AI, eh, förhoppningsvis. Jag kan tänka mig, nu vet jag inte hur det funkar bakom de här storyteller och liknande, utan jag tänker mig att författaren förmodligen betalar någonting för att få en, sin ljudbok inläst, att det blir betydligt billigare att publicera en ljudbok också med ett AI mm. än med en uppläsare. Mm. Det, så det så borde, man jag skulle bli förvånad om... Jag blir förvånad om det inte är så. Ja. <laughs> med tanke på vad APIT kostar, du kan nog generera en hel ljudbok med eh, 5 dollar. Jag Precis. gissar att en uppläsare tar mer än fem dollar. Rimligtvis. Ja. Så. Jag, Å andra bro, sidan så tänker... kan man ju se det som att det är ju en, en ny opportunity för de människorna som har en riktigt bra uppläsarröst. För då kan de ha en passiv inkomst utan att behöva arbeta själva genom att Exakt. Så det är inte lite bara som i, Lite som i den senaste Black Mirror på Netflix. Just det, ja. Mm. Den ja, ja absolut. Man licensierar ut sitt ansikte till den show. Ja. Och nu kan man licensiera ut sin röst. Det är väl bara ett försteg. Ja. Hur, hur fungerar det i Eleven Labs? De rösterna man lägger till där, får de användas av vem som helst fritt? Eller kan man få man kan dela dem. Man kan ha en delningslänk så kan man dela dem. Och nu jag har jag läst något post om att Eleven Labs jobbar på att det ska bli mer sökbart och enklare att hantera andras röster och sina egna röster. Deras mål är tydligen någon slags shopp där du kan, om du genererar en bra röst så kan du tjäna pengar på den. Ja, ja men det kan man ju tänka sig komma. Samtidigt så det kan jag tänka rimligt. mig för att de flesta så finns det nog redan färdiga röster som fungerar i de flesta fall. Men, men det, det känns som det blir lite som med fonter och så här. Att för ja, vissa specialbruk så. kanske man vill betala ganska mycket för att ha sin ja, unika. Så. Mm. Ja, spännande. Ja, jag har ju också labbat mycket med röst nu. Jag är inte lika mycket som dig, annars. jag har inte hållit på med API-erna och så där, utan jag är mer för, för att göra lite roliga grejer för föreläsningar, alltifrån mm. Um, vi hade någon uppstart här där jag klonade vår rektors röst inför uppstarten på Linnéuniversitetet och, och spelade upp på lite olika språk och så där. Och, och vi, vi konstaterade att i det här Uniwell-samarbetet som inkluderar Italien och så där så är det ju praktiskt att kunna mm. <laughs> prata perfekt italienska till exempel i vissa sammanhang. Och så. så det finns ju mycket att göra där, men, men också med den allvarliga tonen som vi, jag tror vi har berört här tidigare, men, men de, de här exemplen som har varit i USA där, där man har blivit uppringd och en mamma som blir uppringd och hon hör sin dotter i bakgrunden då som säger att förlåt mamma, jag har gjort något dumt. Och sen kommer det någon mansröst in och säger att ja, men vi har tagit din dotter och kidnappat henne och vi kommer göra detta och detta med henne om ni inte betalar väldigt, väldigt fort nu till det här numret och så vidare. Och sen har det ju då givetvis varit helt bara klonade, klonade det, det. såklart, men, men, men det är inte lätt att veta det i den situationen. Så att um, det där kommer vi att se, jag tror vi har varnat om det tidigare, jag tror vi kommer att börja se det där i Sverige nu också, allt eftersom. Um, för det är ju fortfarande som så att Level Labs, du kan ju ta och klona vilken röst du vill. Uh, det finns ju ingen, inget hinder för det väl, i alla fall med de här enklare klonings... Uh, nej, nej, jag har ju testat lite allt möjligt där. Ja. Precis. Ja, du gjorde ett ganska häftigt, var det med Eleven Labs, du gjorde det här demot med Steve Jobs och Gollum? Ja, just det, det stämmer. När jag pratade med dem via kloning av röster. Ja, precis. Ja, men det, det är ju ganska, ganska så häftigt också. Jag funderar på, kan jag få in den lite snabbt här? Det vore ju gött om ni säger någonting så kanske. Om, om du vill det, Anders? Om jag, ja, du får gärna. Jag ska bara hitta den. Men det byggde på att ni får, får underhålla under tiden här medan jag. Okej, okay, är... du håller på och letar alltså? Ah, men ja, men Här kommer den faktiskt. Så att, ja. uh, Vi ska se, hoppas att ljudet funkar. Nu försvann Anders. Däremot. Nu försvann Anders, ja. Let me talk to Steve Jobs. Sure, I'm here. What's on your mind? So what's the weather like today? Well, I'm sorry to disappoint, but I'm not really the guy to ask about the weather. My expertise lies in technology. Do you know this guy, Gollum? Gollum? As in the character from The Lord of the Rings? Yes, I'm familiar with him. Quite an intriguing character, wouldn't you say? Yes, let's talk to Gollum. Say hello, Gollum. Hello, precious. What does it want from us? Gollum, say hello to Steve Jobs. Steve Jobs, eh? Clever little hobbitses, they make smart devices, precious, precious iPhones. Hello, mr Jobs. Det är ju fantastiskt <laughs> roligt att, att liksom också liksom, my precious och få in det mot Apple. Alltså, ja, det är så... Vad är det som händer här, Anders, egentligen? Ja, vad som händer egentligen är att jag spelar in ett ljud där jag pratar. Whisper tolkar det till text, skickar till, till, till ChatGPT egentligen får tillbaka en prompt, försöker hitta den här personen på nätet, klonar rösten, genererar ett svar baserat på köttkupeterar och ger, skapar en ljudfil och läser upp den via Eleven Labs. Så mm. även röstkloningen är gjord on the fly, så att säga? Jag hittade ett, ett sätt att göra det, kan man säga. Det är inte ett officiellt sätt. Nej, nej. Där Därav ett lite kort demo, för jag vill inte bli utslängd. Nej, okay. ja. Men äh, jag tycker det är fruktansvärt, och även om jag menar, det hade varit häftigt ändå, och jag tänker på det här som vi pratade om ganska tidigt, ibland de första avsnitten, det var någon som tipsade oss om den här Steve Jobs, när han pratade på, på, på Lunds universitet, om att, att få prata med, med Aristoteles som student, mm. att kunna ställa frågor direkt till Aristoteles. Nu skulle man ju kunna klona någon liten röst med, med lite grekisk brytning eller någonting, och sen skulle man det kunna vara ens Aristoteles då, då borde det ju vara rätt så lätt gjort det här. Ja. ja. Ja, ah, det är häftigt. Eh, kul kul eh, demo, jag har kört det på lite föreläsningar och visat upp också för att jag tycker det är ett rätt roligt, eh, roligt sätt vad man kan göra med de här teknikerna. Mm. Mm. Det är lite märkligt faktiskt. Mm. Sen tycker jag, jag har sagt det förr, jag tycker det är fantastiskt kul att, att sitta och lyssna på sig själv på olika språk för att det är också så här, wow, här wow, har kommit cool till låten när jag pratar <laughs> franska, italienska ja. och, så där. och nu funkar ju svenska då också som sagt, vilket är, är häftigt. Den tar svenska inte Svenska amerikansk... Har, ah, man, får, man får väl någon så här... Rikssvensk, Stockholms, tillsammans med amerikansk dialekt. på något. Alltså det... Det blir lite olika från gång till gång faktiskt, känner jag. Mm. Jag håller ju på att labba rätt mycket med det här. Och nu var jag, jag genererade för ett annat projekt, en röst, som helt plötsligt började garva mycket. Den gick upp i falsett och började skratta. Det var väldigt märkligt, för den gick inte i manus. Så det, det är lite svajigt här och där. Men det, det, och det är väl lite samma, alltså, vi är ju vana vid det, när vi, och det är ju en av featurerna med ChatGPT, att när vi genererar en, en ny text så får vi en helt unik text, och ibland går det lite galet. Och det är egentligen samma sak som händer här, att när vi genererar en ny voice, ja, men då, eller en, en, då får vi ett resultat. ibland. Mm. Ja. Och jag har märkt att när jag gjorde rektorn till exempel, så, så snavade han på ett ord och rättade sig själv. Och det, det minns, alltså bara what, vad hände där? <laughs> alltså det lät så naturligt att, att sa fel på sant? ett ord och, och sa om det igen. Liksom. Samtidigt som, som nästa ord som var skapandet blev skapandet. Liksom. Sådana saker händer ju också. Ja, vad har Fredrik då? Jag har suttit och lekt med ljud, Anders har suttit och lekt med ljud. Vad har Fredrik suttit och lekt med? Ja, alltså nu man fastnar ju i olika saker hela tiden. Det är ju typiskt. Men... Äh... När den tiden jag har fått över nu i alla fall de sista dagarna här nu så har det varit lite på agenter. Jag har trillat tillbaka in i, i det här. Jag är otroligt fascinerad att jag eh, kan liksom inte sluta tänka på det eh, lite grann. Så. Och vad var det här med eh, agenter så, då om vi ska beskriva ja, det? För. Vi, vad, vad, jo, agenter är ju då när egentligen var det knut. Du skulle vi kunna kalla ChatGPT för en agent då, en agent som pratar med en användare, vi ett webbinterface då, om man nu vill. Men eh, tanken med agenter är väl då att du kan behöva se att de här kan vara autonoma, att de på något sätt kan automatiseras, alltså att vi, vi sätter den här ChatGPT i en loop och får den att jobba med lösa en uppgift, eh, iterativt då. Eh, då, då kanske man kan bara kalla detta en agent då. Och särskilt också då när vi börjar bygga på verktyg, att vi istället för att ChatGPT kan svara på frågor om sånt den kan, så kan den också använda en, den har en verktygslåda med sig. Den kan googla och den kan räkna med små Python-skript och så vidare. Och så då. Det, är, det är väl ett, någon sorts definition av vad vi kallar agenter då, när vi pratar om detta. Och vi har ju pratat om det innan, vi pratade om eh, Auto-GPT, Baby, AGI eh, och så vidare. Detta var ju saker som... I upp I våras, mm. ganska länge sedan. Ja, det här har funnits ja, länge. Ja. Och sen vet jag att innan, det, under sommaren där så kom ju... Jag vågar inte Meta säga datum, GPT, men Meta-GPT ja. kom ju, ja, precis, kom ju någon gång där under sommaren eller möjligtvis tidig sommar då. Det är ju egentligen en typ av AutoGPT-inspirerat projekt då, men mera kopplat till mjukvaruutveckling, att den, den kan utveckla eh, mjukvara. Och om man tittar på AutoGPT och BabyAGI, då är ju lite det här att du har du en agent, alltså en som ska då vara den här AGIn då, och sen kopplar man på många olika verktyg och sen itererar du så att du får en uppgift. Den här itererar, den använder ett långtidsminne, en databas, den kan googla, den kan göra många saker. Det andra approachen, alltså lite grann det som jag tycker är så otroligt fascinerande, det är när vi börjar koppla ihop flera, flera individer, personligheter. Vi skapar ett, en hel grupp med människor. Och det är det som jag tycker är, det, är det här nu börjar hända någonting som är lite spännande då. Så att, du kan ju säkert göra underverk, Johan, om du får all tid i världen och sätta dig på din kammare och hitta på saker. Du får tänka, du får tänka, du får tänka. Men ge dig tio år så kommer du kanske ändå inte hitta på lika mycket kreativa idéer som om du hade fått ett år och kunnat samarbeta med ett par andra människor. Och detta tänker jag är den spännande grejen just när man börjar koppla ihop flera olika språkmodeller i ett sammanhang. MetaGPT är det här exemplet, en lång historia då för detta, för konceptet. Men då har man försökt att replikera ett mjukvaruföretag. Så när du startar upp MetaGPT så startar du upp och säger att jag vill ha en applikation som gör detta. En av de typiska, vad ska man säga, hello world-applikationerna för de här typen av applikationer är ju Build a Snake Game. Det ser man på nästan alla de här projekten. Och klarar den av att bygga ett snake game så då är det liksom rätt okej okay då. Men det, det som händer då är att istället för att den här ger en kod så har du gett den här idén till ett utvecklingsteam som inte bara består av utvecklare utan också består av en projektledare. Det består av någon som eh, kan dela ut uppgifter till utvecklare. Det består av någon som kan skriva user stories och är duktig på det. Det blir kanske också någon som är duktig på ett user interface. Du har också en vd och kanske en HR-person. Det intressanta här är att processen börjar med att det börjar rekrytera personer till projektet. Det, blir, ja, det, det här är helt det är underbart, men du säger, om vi ska bygga ett snake game, ja, men då behöver vi kanske ett team här. Vi behöver nog ha några stycken som bygger mjukvara. Vi behöver nog ha någon som testar och så vidare. Och så vidare. då, och då rekryterar den in det. Det är ju rätt trevligt att det är obegränsat med arbetskraft och dessutom kostar inte det så mycket heller. Och sen så bygger den projektet, iterativt och där det händer över olika saker. Och det som är, vad ska man säga, meta -GPT då? Och det finns ett annat projekt som heter ChatDev. De, väldigt snarlika varandra. Chatdev, den tror jag rekryterar, MetaGPT måste du förkonfigurera, men chatdev, den rekryterar faktiskt upp efter projekt. Men här är vi någonting väldigt, väldigt spännande på spåren. då. Och Det som jag håller på nu och utforska, så nu finns det lite ramverk för det här. Det går ju att replikera några av de här projekten och få det att göra någonting annat än att bygga mjukvara förstås. då. Men jag har en liten idé där och det är liksom hur lite komplexitet, alltså med den minsta möjliga komplexiteten i kod, kan vi bygga någonting som är väldigt, väldigt intelligent och komplext. Det jag, det jag är ute efter här är att inte bygga databaser, inte bygga några verktyg, vi kan lägga på det sen, men vi börjar med någonting väldigt simpelt och kanske också en simpel modell. Jag tänker 3-5-an. Men att vi gör tio stycken av den som gemensamt jobbar mot ett mål. Där, där du har det, det är egentligen en synkroniserad tid, för det är den jag jobbar lite med nu då, ett, ett minne som är så pass enkelt att den kan kondensera och jag kallar detta drömma nu då. Jag har, I det konceptet jag bygger här nu så tänker jag att det, jag antropopierar de här agenterna så mycket som möjligt så att när minnet börjar bli lite fullt alltså den kontexten den har då, då ska den släcka ner sig och gå in i ett sleep state i en cykel. Och då drömmer den, och när den drömmer så organiserar den om sitt minne och kondenserar det för att sen vakna upp med liksom lite nya idéer. Och under drömfasen så tänker jag att då inte bara kondenserar den minnet, men då kan den också justera ett visst mått av sin personlighet. Och personligheten och minnet är egentligen nu då i detta fallet, i min nuvarande prototyp, två stycken markdown alltså textfiler. Återigen för simpelheten. För Jag vill kunna se in i hjärnan på de här agenterna. Och tanken här är då att då, då har man skapat något sådant general purpose team då. Så att om jag tar tio stycken random människor från landet Sverige, Stoppar in de här i ett rum och sen så säger vi att nu ska vi lösa den här uppgiften. Eh, ja, det, det blir antagligen bättre med de här tio människorna som samarbetar än om de har gjort någonting för var för sig. Och kanske tio stycken ganska medelmåttiga personer gör ett bättre jobb än en expert. Jag vill nog tro det. Eh, och där är jag, och, och det, är, det är så och, och, ofantligt så spännande. spännande. Ja. Mm. Eh, vi får se lite. Jag har någonting som rullar nu. Jag bygger... Det, det krävs en del tid för att få just den här minneshanteringen att fungera. Rent logiskt är det inga konstigheter att bygga den, men däremot få promptningen att vara effektiv för drömfasen. Den måste fungera varje gång där och, och det får heller inte vara för mycket kod. Så det, det, liksom, hela grejen här är ju att vi bygger någonting som ska fungera med relativt lite kod och en annan idé, och det här är nu vi går in på filosofi, men det här tycker jag är så det är spännande senast på att det reser sig. Jag, jag läser ju boken Virtuella världen nu av David Chalmers samtidigt också, så det kan ju vara en viss inspiration som kommer från det. Men det man gör här nu, det är ju att man bygger en, man bygger en virtuell verklighet, man bygger ju en simulering egentligen då, där vi skapar personligheter på agenterna och, och slänger in det då. Och jag tänker att du skulle kunna gå in som användare här nu och säga att Ja, men jag är nedstigen härifrån eh, eran skapare. Eh, ni, ni kan ju, ni skulle ju kunna, här är ett manifest som jag lämnat till er. Eh, eller, ni får plocka upp det här. Sen bara se, vad händer? Kommer de skapa en religion? Kommer de börja be? Och jag kan då sitta där och se det, för jag är den enda som har makten att ändra i programkoden. Alltså i väven, i deras verklighet. Ja, nu är jag sjukt ute i det. Men, det jag tänker att de här grejerna är ju, det är lite som att man, man kan leka och bygga en värld. Ja, nu ska man nog inte dra det till den spetsen, men visst är det spännande? Kul, ja. eller hur? Ja, jag, jag tycker jag, jag blir sjukt sugen på... <laughs> ja, verkligen. Alltså, det, det finns det. ska kunna göra något annat nu. Nej. Ja. Och direkt här och ja, det är ju inte långsökt att tänka att man bygger, man bygger en, en väldigt enkel fysisk miljö till dem. Alltså det går ju att bygga en matris där de kan befinna sig i olika mm. delar. Och befinner de sig i samma del som en annan så kan de också kommunicera med varandra. Och att de kan också se vad som är i en matris bort. Alltså på något sätt det. Och, och nu ännu längre här nu, och det här är ju då Tänk om två stycken agenter, eh, om varje agent har ett ändligt liv. Alltså vi, de, de lever i ett visst antal cykler. Och att två agenter, nu behöver vi inte tänka kön här då, men två agenter kan reproducera sig. Och då blir det en, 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 klon, en, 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 en klon, en mix av dem med en randomness. Mm. Så det skapas som en... en, mm. en, en, en och, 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 det också det. Och sen att du kanske har ett, något sorts högre mål, då så att de kan då få mer life goals, mer förmåner i, i det här genom att, låt oss säga då, tänka ut några... Alltså du kanske blir belönad för att du är lite mer intelligent än dina peers. Eh, på något sätt, då lever du lite längre. Du, lyckas du vara den som är lite duktigare i den här gruppen av agenter så lever du lite längre. Du får en liten för och sen är det någonstans där så det är inskrivet då i den genetiska koden då att det är faktiskt det är, det är, ja, det är att man vill där då liksom. Um, ja. Det är är att yes. det skulle vara det... fullt möjligt att bygga det här och Ja alltså. Jag, jag skulle precis säga det, när, när jag sitter och lyssnar, alltså det är i princip som att man har byggt det här. Det, det låter ju science fiction, det låter fruktansvärt liksom avancerat på något sätt, eller och var säkert det för, tio, för ett år sedan. Men nu känns det som att ja, men det är bara att sätta sig From upp. Fullt görbart. Ja, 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 ja. Det är ju, bara att göra. Det är ju sjukt spännande. Ja. Och, och bara studera det där och se vad som händer. Alltså, shit. Man skulle ju bara sitta och köra generation efter generation för att bara se. Det är ju så, som Game of Life mm. på en Helt ny nivå. Ja, ja. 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 Men det är klart, det är en Trorligt dyr, eh, dyrare att köra, köra detta än Game of Life. Då. Däremot går ja. det ju att tänka sig att man kan snurra igång det här med en, en open source-modell om man har en egen dator med GPU och eh, ja, helt enkelt kör så i mm. den hastigheten det går. Då. Men, ja, eh, ja det men, men eh, mm. här tycker jag är spännande då, som ni kanske hör. Då. Det blir, det blir ju en Nej, cliffhanger till måste, nästa vecka här och se hur långt det kommer. Vi måste ju nästan bryta podden här och sätta igång på det jag. <laughs> ja, precis. Ja. ja, jag kan dela med det projektet som jag har gjort så so far. Eh, där så får ni ja. en liten goat. Men det, det är inte, den grundläggande logiken är ganska enkel. Jag började bygga mm. mycket mer komplext i början. Och sen har jag egentligen börjat om och försökt skala av. För att mm. jag har, just nu jag bygger det i Python förstås då, men nu har jag en Förlåt. klass för agenten och sen försöker jag få så mycket som möjligt och inte någonting onödigt och vara i den här klassen för att jag ska bara kunna starta fler och sen en markdown-fil i en undervapp. liksom. Inte någon databas och ingen, alltså det ska vara komplexiteten ska vara mm. så lite som möjligt. Just för att du ska kunna titta in och förstå precis vad som händer i den här koden. Så main-filen är, vi, vi pratar om 20 rader eller någonting där du liksom har programlogiken då, och det är ju en wild true loop. Alltså... Mm. Eh, och då det vi... att introducera koden också, så att den kan skriva om sig själv. Ja, det är ju, precis, det vore ju spännande. Men det, men det, det är ute efter, det som jag ska nu, kommer det vara en synkron äh, agent i dop. Mm. Och det, nästa grej är ju det, och det kommer jag göra... Synkron såklart. Så, ja, synkron. Och det är ju det här att du skulle kunna ha att någon, äh, det är ju ändå det att alltså även om du har det asynkront, då vill jag ändå ha en, jag vill ha en time tick. Jag vill på något sätt, precis som vi har våran tid som är likadan för alla oss då, så mm. måste vi på något sätt kunna synkronisera den här tidsinformationen då mellan, och det behöver inte vara tid, de facto tid, utan det kan bara vara, jag vet inte vad, CPU-cykler eller du kan vara, en, jag kör bara med en iteration nu liksom, mm. men den behöver finnas där. Men just att kunna göra saker asynkront. För det coola med den asynkrona grejen är att då skulle du kunna ha ett team där du har en agent som, ja men nu går jag går iväg och jobbar med det här. Och sen så lägger den hundra cyklar utan att interagera med de andra. Alltså den, den går iväg och tänker på sin grej, gör sin grej. Och det är också lite roligt att se om du har ett team som funkar, alltså så här, ja, men nu har vi det. Vad händer om vi stoppar in en ny? Hur kommer den pass personen, så är det. hur kommer den agenten bli mottagen? Eller, kommer det inte, eller blir det inte, det kanske bara är, vi kanske inte kan bygga de här grejerna som vi vill, jag vet inte. Jag känner också att direkt vill man ha en, en virtuell server någonstans, en målad server med ett mötesrum där man kan mm. gå iväg en stund och där möter man från andra team som andra sätter upp. Så kan ja, de mötas upp och interagera, ja. byta idéer. Just det, och komma tillbaka från det där mötet och vara liksom... Ja, en global, ja. globalt fikarum liksom. Ja. Det är ju inte ja, så dumt. Är En slackkanal bara bort ju. Så att, ja. ja, det är sant. Ja. Men jag tänker också, alltså, vi pratar mycket skola och har pratat mycket skola här. och tänkte vilket häftigt läromedel att, att liksom ha den här agentmiljön och sen som elev sitta och testa. Om vad, händer, om, vad händer i den här situationen? Om, om, alltså, oj, vad man skulle kunna lära sig mycket om mycket bara på att liksom experimentera med de här modellerna. Mm. Ja, och det är väl det som jag tror är ganska viktigt om man ser till skolan egentligen. Att, nu är ju inte jag inom skolbranschen, här, men man, man ser ju väldigt mycket negativa tankar fortfarande kring AI. Att, framförallt namnhanskanaler, de är så väldigt mycket de ska bromsa och stoppa. Och, men måste, eleverna måste ju på något sätt ändå förberedas, för det här är ingenting som kommer försvinna. Det kommer ju bara bli mer, det kommer ju bli mer komplext och mer avancerat och integrerat i allting. Och så säger man att nej, mina elever ska inte kunna det här. Det är ja. jättekonstigt. och då kan det är vi väl... att återkomma till Ja, nej men och är ni intresserade av, av de bitarna så jag kan ju absolut rekommendera vår Discord som ni hittar länkar till här då eh, under eh, AI-utbildning. Och det, det är ju så många kloka hjärnor där inne som postar fantastiska tips och länkar hela tiden och har tankar kring saker och ting. Så är ni intresserade av det här in och diskutera där, det kan jag verkligen rekommendera. Spännande Fredrik, mm. vi får kanske äh, återkomma till, äh, till dina agenter. Äh, vi får framöver. se. Ja. Mm. Jag genererade, jag tänkte om vi ville höra på lite svenska då, på min egen röstklon, vi pratade om det här nyss, då. jag gjorde mm. den här ja. i. Jag bad, jag bad nu, nu, faktum är att den ligger integrerad, Eleven Labs i den här Typing Mind. Vi ligger lite trevligt. Så att det mm. går faktiskt att äh, få den direkt här. Så vi ser om det funkar med ljudet här. Sen sommarens ljus, det lyser såklart på Johan, Anders och Fredrik i teknikens art. AI-krafter de utforskar med blick så klar i podden Teknik i akademi där de har var. Deras diskussioner flyter som en stillsam bris med insikter och upptäckter. Ingen en fris. Johan, Fredrik, Anders med passion i varje stavelse guidar oss genom AIs oändliga äventyrsreselse. Jag ska pausa där. Um, ja, inte kanske perfekt direkt. Ja, fast jag blev lite förvirrad när du körde igång den, för jag trodde att det var du som pratade för. Och sen så det bara, du har sett, det funkar. Ja, så att... Tonen är väldigt bra, men man märker att det är lite stolpigt fortfarande. Men det är nog bara en Alltså det är ju bara fila bort, här Om ett år. För ett år sedan, vad var vi då? Du har plats 132 i kön. Och nu ja. har vi det här i varmans hand. Det är ju helt otroligt. Ja. Bu eller bussarna i Växjö som jag älskar. Nästa stopp, Linné universitetet. Så <laughs> här <laughs> ja. talat. Ja. Det kanske vi får bukt på också. Uh, kul. Uh, vad har annars, alltså det har ju hänt så fantastiskt mycket sedan vi poddade sist så att vi kommer inte kunna liksom gå igenom nyheter på vanligt sätt utan vi får väl se det här som någon sorts uppstartsavsnitt eh, eh, där vi är igång i alla fall och sen kommer vi säkert att få återkomma till, till, till ganska mycket här framöver. Jag tänkte på en sak när du pratade om de här agenterna, Fredrik. Och, och jag har inte jobbat, det är pinsamt, jag måste ta tag i det nu. Jag funderar på att göra någon labb till mina studenter kring att, att jobba med ChatGPT gpt eller openai api istället och, och, och promta den vägen. Men nu har ju OpenAI i webbgränssnittet släppt Custom Instructions. Jag tror vi pratade om det tidigare när de släpptes på den amerikanska marknaden. De släpptes på den svenska marknaden för, vad kan det vara, tre veckor sedan. Något sånt här. Eh, lite tidigare i någon form av alpha-version. Men nu kan man ju då gå in i eh, ChatGPT. Eh, jag vet inte om det är båda den fria och betal. Det är väl bara betal antar jag. Eh, gå in och aktivera custom instructions som gör att man kan eh, tala om för AI hur den ska bete sig, eller ChatGPT hur den ska bete sig. Eh, och eh, då blir det ju som någon form av förprompt som hela tiden ligger liksom och eh, kombineras med den, den prompten ni skriver. Och jag vet inte hur funkar det i um, api har, har man custom instructions i APIerna erna eller det där sköter man själv genom i frågan att, att liksom se till att mm. lägga till. För, ja. för jag antar att det inte är mycket mer avancerat än att de här custom instructions de hamnar först i liksom. Adderas till sin prompt liksom. ja. Ja. Jag, jag tror att om den hamnar i den så kallade system message eller om det är i, mm, jag i, tror i det är liksom också. bara, det vet jag inte men i api så har du inte mycket mer än du kan... Du, du har ett system message du kan lägga in och där kan du lägga in massa information. Jag gissar att det är det som ligger i custom instructions. Att det är det, det du ska no, no. In där. Liksom. Så där. Så. Men på tal om det, jag mm. hittade... Så här ser min ut. Uh, där är min custom instruction. Uh, och jag ska inte säga att jag har utvärderat det jättemycket, men det är liksom, jag hittade någon på Twitter som hade... Jag kopierade och blivit inspirerad och skrivit lite själv. Uh, och då delar ju ja. Fredrik en, en text här där det står always use a step-by-step -step approach when thinking. Don't say uh, that you are an AI model, always try to answer the request and if you're unsure, please ask for more information from the user, keep the responses short. And so on, för det är rätt mycket här så jag ska ja. inte läsa igenom hela. Sen blir flexi flexibel and smart and you're a problem solver och uh, bla bla och sen you're an auto-aggressive language model that has been fine tuned with instruction tuning and RLHF och så vidare. Jag tror att det är en del som är inkopplad här då sådär. Mm. Uh, You, your users are experts in AI and FX, so they already know that you're a language model and your capabilities and limitations. <laughs> Don't remind them about that. Mm. Uh, <clears throat> ja, Jag tycker, vi kan väl dela med den här prompten, men det är ju lite sådär, jag vill ju aldrig höra att I'm an open AI language model. But, nej, men nej. jo. <laughs> så här. Vet. Eh, då är ju custom instructions ganska trevligt faktiskt. Det är, mm. det är ett sätt att bara liksom få bort saker som du aldrig... Eh. Och sen går det ju att skriva lite om sig själv också. Att Man kan ju faktiskt skriva var man bor och var liksom, ja, lite grann vad man, vad man jobbar med. och så då, så då Vilka programmeringsspråk det. man förespråkar? Alltså, kan, man, man, jag jobbar mest i JavaScript skulle jag kunna skriva. Då slipper jag få Python-exempel, då får jag JavaScript-exempel. Mm. Ja, det är smart. Eh, och det, det hittar ni under inställningar om ni har en betalversion i alla fall. Då. Så det, det kan jag rekommendera att testa. Det, om ni skriver så här skumma grejer där, glöm inte bort dem. För det, det kommer ni att märka sen att det blir väldigt förvirrat. <laughs> när man bara, men varför svarar den så där? Så, ah. Och så går man in i sina custom instructions och så ligger det något mystiskt där. Det har hänt. Mm. Har det hänt något mer på chat gpt fronten Det här Code Interpreter som inte jag har testat, som jag tror att ni har testat lite mer, har väl bytt namn eller hur var det? Mm. Data en Analysis hel... någonting? Ja, eller så. advanced data analysis äh, heter den nu. Det var väl, jag tror det var någon som skrev på Twitter, där eller X heter det nu, äh, om att nu har det kommit en ny superavancerad funktion och sånt. Då. Men det är väl med absolut största sannolikhet som de bytt namn på Code Interpreter till Advanced Data Analysis. Och det kan ju egentligen vara ett ganska bra namnbyte. För det är ju mer eller mindre vad, vad den är bra på. Du kan ju, men den, den är samtidigt det är ju Code Interpreter också ett bra namn eftersom den kör ju kod. Den kör ju <laughs> Python-kod. Ja. Så den är jättebra. Jag vill säga att ni kan ju ladda upp en fil. Alltså den stora, Vi skulle kunna göra ett eget avsnitt bara om den. Ja, eller åtminstone vi skulle kunna fokusera mer på den om man säger så i ett avsnitt. Mm. Men den är, det är ju väldigt väldigt kraftfullt att kunna utforska alla typer av data. Och jag tror att långt tidigare när vi plugins släpptes så tror jag vi gjorde väl det här med pingviner och pingvindatasättet med Notable. Eller vad, den där Just det. Det var i stora drag så kan du göra det nu, fast det kanske blir lite snabbare, lite bättre i den här eh, advanced data analysis då. Lite osäker på om det egentligen blir det, för det beror lite på hur mycket Notable utvecklats sitt, men är, hur mm. den är så är det, den är bra. Och den kan iterera, det är också en sån grej som är, rätt, som är rätt trevlig. Att den gör någonting, om den gör lite fel så tänker den ju vidare och fortsätter. Så att det är inte... Ja, använd den. Den mm. laddar inte upp några personuppgifter. Nej, precis. <laughs> och, eh, men men eh, använder du, är det chattgripet du använder Fredrik? Ja. Mest? Eh, Eller? Vad? I, <laughs> ja, jag använder många grejer. Ja, men nu är ja. Du ju, ja, du är ute efter någonting. Det finns ett alternativ, det var en seg. Jag där. tänkte säga att klåd är, är någonting jag har börjat använda mer och mer och mer och väldigt mycket på senaste tid. Claude är väldigt dålig på att programmera, min uppfattning. Eller? Den är inte så, den är sämre än GPT-4. Ja. Mm. Men den kan ju, den är duktig på att skriva, tycker jag. Jag tycker den gör ett mm. väldigt bra jobb. Mm, absolut. Jag har svårt att bedöma om den skulle vara bättre eller sämre än GPT-4, men den är absolut i klass, liksom, vad jag kan bedöma. Men den stora grejen är det att, den stora grejen är att den har ett stort kontext, då. Det är 100 000 tokens och det är en sån otrolig frihet att kunna jobba med stora, stora eh, mängder med, med text på en gång. Ja, verkligen, det är jättesynd att det är så usel på kod bara när man mm. jobbar med det. Det här kul. Men det betyder att du kan ta flera textfiler. Kasta in dem, det skulle kunna vara forskningsrapporter eller någonting. Kasta in dem mm. i Claude och sen be den sammanfatta eller skriva, den, mm. skriva om det och sådär. Mm. Det är därför vi behöver många tokens för att vi ska kunna ta mycket in data. Då. Mm. Hur många um. typ vanliga forskningspapers Nej, men du kan, Fem stycken pdf är den begränsad till, 10 mm. megabyte storlek vardera. Men det kan ju förstås inte vara 10 megabyte text i varje, då, utan det är nog bara en storleksbegränsning på uppladdningen. Men annars är det ju då eh, fem stycken filer man kan ladda upp åt gången. Mm. Eh, och eh, det är ju hundratusen tokens då, så det är väl ja, vad vill säga, 75 000 ord ungefär. Då. Eh, och ja, jag vet inte vad, en kortare bok kanske det kan vara. Mm. Jag tror att en normal lång bok på ett par hundra sidor är nog lite mer faktiskt. Men jag tror att om du har en lite kortare bok på en cirka 200 sidor skulle det nog kunna vara en, eh, kan du då putta upp det i minnet bara. Mm. Och det är bra. Och jag det är ju väl, det är väldigt, väldigt bra, eh, skulle jag vilja säga. Det är ett jättebra verktyg. Jag, jag såg precis nu, nu har ju Claude varit liksom helt gratis. Jag har ju varit förvånad över att den liksom bara släppte den där. Men nu, stod det faktiskt, för jag sammanfattade en artikel precis innan här. Nu står det “Free messages remaining until 7 PM och get notified about paid plans”. Står det längst ner på min klåd. Mm. Och det har, det har nog inte dykt upp innan så. Det Nej, kommer. Men då. det var väl, det, det är klart att det blir så. Men du använder api Anders. Du får väl berätta om ett väldigt bra verktyg som du tipsade mig om. Ja, just det. Klåd har ju, Inget, de har väl ett API egentligen, man, inget man kommer åt särskilt lätt. Jag har ansökt om det men det var inte tid, kommer inte åt det. Men då hittade jag OpenRouter som har eh, någon slags deal med Cloud och med OpenAI. Som man kan använda Cloud 2 via API och även GPT-432 k modellen det kan man ju använda. Det är det som är lite spännande. Eh. Jag vet inte hur kostnaderna ställer sig i med om man går direkt mot dem, men att man bara har tillgång till dem är helt fantastiskt. Mm. Ja, men om man tittar på OpenRouter och kollar på OpenAI-kostnader så är det ju samma kostnader som jag förstår ja. det på deras. Ja, jag, har inte, jag, har inte, jag har inte brytt mig om att titta riktigt, jag är bara glad ja. att jag kan använda det. Och Claude 2 är ju inte så dyr där, den kostar ju 0,0. 0... 1C där och jämför du med, med Open AI GPT-4, inte den stora, då tar de 0,03. Så Claude 100K-modellen är en tredjedel av kostnaden mot Precis. GPT-4. Det är väldigt, väldigt enkelt att, att interagera med OpenRouter också, för de använder ju samma paket som Open AI. Man bara anger en annan router. Mm. Uh, och i... Uh, uh, i, där har du ju också på OpenRouter så har man ju också en, en hiskelig massa andra eh, open source-modeller. Eh, och de har dessutom någon, det har inte jag testat, men någon funktion där du kan låta den välja den bästa modellen efter din query, om jag förstod rätt. Oh, jag har missat, det, det är det fantastiskt spännande. Ja, Uh, jag har inte heller det, men alltså du, och sen har du någon sån där fallback, så du kan, om någon modell inte skulle vara tillgänglig så kan du ha en fallback och sånt, och så om du bygger en applikation på det här. Så jag gillar, det här är ju en cool grej liksom, det mm, är nog en bra affärsidé för dem tror jag. Det, de behöver inte ha många, de behöver bara ha någon liten procent på, uh, på den och de kommer nog göra bra... Varje token där ja. Ja. Mm. Uh. Yes. Ja, Mm. mm. Ah, smart. mm. Uh, ja, vad har vi mer spenderat vår tid med? Du och jag, Fredrik, vi har ju varit ute på lite uh, läroverk, höll jag på att säga, men uh, ute i kommunerna och pratat med uh, lärare. Uh, mm. Och uh, jag tror vi tog upp det här, jo men det var ju det här avsnittet vi släppte från Alvesta när du var och pratade um, tillsammans med, och nu får du rädda mig på namnet här, för det har inte satt sig i mitt, uh, varken kort eller långtidsminne. Ja, tack. Men det finns ju ett helt avsnitt kring, kring det. Ja. Och, det har väl varit mycket föreläsande rent allmänt, känner jag. Och nu är det ju som så att min huvudsakliga sysselsättning är ju att ta hand om mina studenter som som kom här förra veckan, så jag har 130 glada programmerande som är igång med sina första uppgifter nu och jag har stått och pratat generativ AI med dem idag också för att liksom peppa dem i hur, vilken alltså tänk er själva, Anders och Fredrik, se vad ni säger här, men tänk dig själv att vara student nu student, årskurs 1, lära dig programmering just precis nu med alla de här verktygen, all den här hjälpen som finns och sen alla de möjligheter som det öppnar upp att kunna programmera mm. mot de här api som finns. Alltså, Verkligen. shit. Verkligen. Ja. Fantastiska möjligheter. Ja. Mm. ja, jag, ja det är jag, jag är nästan avundsjuk. Det är nästan så jag vill börja. Jag vill... <laughs> <men> jag säger <laughs> upp mig och börjar plugga en gång till nu för nu är jäklar kan man ja. göra grejer här. Ja. Man, det är ju gud, också ja. jättekul att jobba med det vi gör. Ja, alltså, ja, det. så är, det. Så är det. det Vi är ju vi. en väldigt kul miljö så att Ja. Uh, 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 så är det. det är, vi, uh, um, ja, det här med tankar om barns AI, vi får nog återkomma igen om detta, för mm. jag tror att vi nog inte riktigt har bottnat in i den där Eh, skolbiten och det är möjligt att vi skulle antingen ta in Emma Näs igen då eller mm. att vi också skulle ta in en, en, någon lärare som har, har det här perspektivet liksom för att jag tror att vi... Eh, eller en elev. Eller en elev, det vore ännu med. bättre. Mm. Uh, ja, precis. Uh, ja. Det, det, det är väl som så, Fredrik, vi har ju ett vi kommer inte lämna skolan helt här för vi har ett event på gång mm. väl den... Det är nästa vecka, torsdag mm. den 14. Så det borde ni kunna signa upp på nu. Det är ju Kodcentrum och Linnéuniversitetet där vi har seminarie 2 då och Skolverket också kanske på något mm. sätt där vi ska prata om de här bitarna. Det var välbesökt med två, över 2000 deltagare sist, så äh, äh, signa upp på det där. Äh, det finns länk i show notes här hur ni hittar dit. Där kommer ja. vi inte att börja prata om chatt-GPT och sådär, utan där tar vi nästa steg i tanken då. Mm. Ja. Och ja, nej men det kan vi väl också, Fredrik, vi ska ju upp eller vi kanske inte åker upp till Stockholm, men vi mm. eh, ska ju vara med och det skulle vi kunna ta in lite tips från alla som lyssnar också. Vi ska ju, det kommer ut en, det, här, det är väl inget som är hemligt, nej det tror jag inte, eh, en eh, AI och svenskarna, en sån här, eh, det finns ju internet och svenskarna, en undersökning som görs varje år, Just. och det kommer också en AI och svenskarna, eh, som jag tror kommer vara väldigt, väldigt het i år, eh, och eh, vi ska sitta med där och eh, designa lite frågor till den där enkäten. Så har ni, så här, frågor ni vill ha svar på, så här, men posta dem till oss då, så ska vi försöka liksom se vad vi kan lobba in i den där. Ja, och vi kan ju säkert uppdatera mer, för vi har ett uppstartsmöte nästa vecka då i Stockholm, visst var det så, jag har glömt mm. datumet, men så var det. Och då kan vi ju posta det i vår Discord-kanal, liksom lite utfallet lite ifrån det här mötet och sånt då, men det är ju verkligen så att vi har ju en möjlighet att faktiskt vara med och designa detta. Mm. Det är kul. Så där är ju en vi med i år eh, Lite grann på grund av podden tror jag att vi blev eh, indragna där. Ja. Bra. Ehm, och sen mm. Fredrik, du har väl eh, lyssnat på massa poddar och grejer tänker jag. Ja. Där har vi en häst som kör ja. bil? Det ser det ut som. Jag har ja, delat det. en bild på. Ja, jag, tycker, jag, jag tycker det här var kul. Det här var, jag tänker, nu, om vi börjar den här Eh, vi, vi, det kommer sluta med att vi kommer prata om en, en podd. Men vi börjar visa en häst som kör bil då. Eh, och vi har ju hela tiden hört det här om att AI won't replace you, a person using AI will. Det här har ju vi sagt också. Och sen så har mm. vi också tyckt att så här, det där har ju vi sagt och sen säger de det också. Och sen utan något, typ som att de säger det själva. De låtsas att de har kommit på det själva och är smarta. Ja men jag har hört andra <laughs> som inte ger cred. Vi har åtminstone inte sagt att vi har kommit på det själva, eller hur? Nej, nej, nej. nej det är ju det, det är okänd på Twitter, längre än så har jag inte lyckats. Äh, nej, spåra men det, det. det är i alla fall så, ja, vi är inte upphovstankar till det. Men hur den är, det här är ju någonting som har liksom rullat runt, och det är ändå lite betryggande. Särskilt för som då håller på med AI, och alla som lyssnar på den här podden och tänker bara att ja, men ja, ändå uppdaterad, så att jag i alla fall borde ju vara säker mot att så länge jag lär mig AI då. Eh, och, och då tycker jag den här hästen är en, en rolig grej och det här är inte heller någonting som jag har kommit på då, utan det här delade, delades då av eh, Moes Ali, och sen om det nu är han som upphovsmannen till det här innan eller inte, I don't know. Men han är i alla fall, jag följer honom på LinkedIn och det är en, en, en bra, bra person. Han, har gjort PyCaret vilket är ett jättebra verktyg för data science eh, till Python. Det är out of the story. Hur den är. Det här är ju en sarkasm då på att ja, men eh, Cars won't replace horses. Horses with Cars will. Och vänta lite här nu. Ja, men nej, det kanske var det var så att bilen ersatte hästarna tills nog. Det, det var nog ändå så. Och det var ju inte så många hästar som runt typ kör runt i bilar som lärde sig köra bil. Nu är det ju en ganska banal och ganska dålig liknelse med AI möjligtvis då. Men det finns ändå, det finns ändå någonting där som jag tror att vi... Ja, så här, just det. Men det är nog inte bara så att AI kommer inte ersätta några jobb, utan det kommer göra det. Och då vill mm. jag tipsa då om, om det här, det är ett avsnitt. Då med hur, hur ska iPod. du rädda det här nu utan att det ska bli moll och dystopi igen av allt? Nej, det. men det, det kan bli andra jobb och sånt. Och, det finns, och grejen är också det att det går sakta. Och det här är jätteintressant, för att det är därför jag säger att man måste nästan lyssna på poddavsnittet i sin helhet, och jag kan rekommendera det. Det, det, här av, det var faktiskt eh, Falk, eh, magister Falk, då och Johan Falk, som delade detta på vår Discord-kanal. Jag har inte lyssnat på den här podden innan, men den heter 80,000 hours. Eh, och det verkar vara en podd som har hängt med ett tag. Men de hade för ett eller två avsnitt sedan, alltså en vecka eller två sedan, så hade de ett, eh, en intervju med Michael, webb och han är då forskare inom ekonomi och arbetsmarknad och sånt i USA. På, nu minns jag kanske fel här nu, men det är något, något av de större universiteten i USA. Då. För att göra den här historien kort, då, han, han drog det här långa historiska perspektivet om teknikutvecklingar. Återigen, det här är jätteintressant. Så hur lång tid tog det egentligen från att jag menar, vi hade om ni ska ta ut pengar, nu, kan man, nu har vi ett, snart ett kontantlöst samhälle i och för sig, då, men om ni vill ta ut pengar så går ni ju inte in till banken och skriver en bankbok och sen är det inte en person som står och går till ett kassaskåp och hämtar ut dem här och ger dem till er, utan bankomater har ju funnits rätt länge. De har funnits där, ja, det är ett åtal i alla fall som nämns i podden då, men de har funnits länge. Och då kan man tänka sig då att när bankomaterna kom, borde det ju varit en viss risk för alla de här människorna som ändå var banktellers. Det är ju onödigt då och liksom så då. Och det var det ju, det blev ju mycket färre sådana. Men det som hände enligt den här då, det är att det blev andra effekter. Så det blev ännu fler anställda i bankerna. På grund av att helt plötsligt var det billigare för alla de här amerikanska bankerna, för det var ett amerikanskt kontext då, att anställa personer öppnade nya kontor. Så att du öppnades upp kontor i varenda liten amerikansk småstad. Sen hade du små, små bankkontor överallt. Så då fick de resurser för det. Och helt plötsligt blev det ännu mer. Du höjde liksom nivån på, på arbetet då. Mm. Och ändå, det lång, ändå tog det lång tid innan den där sista banktällaren försvann då. Automatiska hissar är också en sån här grej som jag tror han pratade om då. att Ja, det går ju, förr i tiden så var det ju personer som skötte hissen med en spak och en knapp. Mm. Eh, och det dröjde jättelänge, alltså vi pratar om sådär en generation innan den sista personen som skötte en hiss manuellt försvann då. Och det har ju att göra med den här mänskliga delen då, att ja men vi har en sån otrolig tröghet i, or, i oss människor och organisationer. Både mot att viljan att förändras, men sen också då fackföreningar och det är en rädsla för nya saker och att det var bättre förr. Och, och sen var det en annan aspekt i det hela också när du, när du talar om automatisering. Det är det att även om du kommer på ett sätt att göra någonting mycket, mycket bättre. Alltså vi har en fabrik som bygger bilar och sen så kommer jag på ett sätt att bra, men nu har jag kommit på en sak som kan göra de här bilarna för en tiondel av priset. Och eh, vi trycker på den här knappen och sen kommer bilarna ut i andra änden helt automatiskt. Vi kan säga upp alla i fabriken. Den här prylen kommer antagligen kosta lite att köpa som gör de här bilarna. Och du har ju redan investerat i den anläggning som redan nu fungerar. Och innan du kommer köpa den här nya prylen som automatiserar och tar bort folk så kommer du vilja ha avkastning och så. Du har inte råd att liksom köpa den. Så det är också en tröghet i det ekonomiska systemet som gör att du liksom, alla typer av automatiseringarna kräver då en, en, en ny investering då innan du, och vill du ta hem den gamla. Däremot så var, gäller ju inte de här argumenten på AI, för AI den kan ju ersätta allting med rätt knäpp. Så, så att han går in lite på det här att han, tro, han trodde att vissa saker kommer kanske gå väldigt snabbt, men, men vi ska också vara väldigt så här, titta tillbaka på historien och tänka att det spelar ingen roll om en AI skulle kunna ersätta en läkare idag och göra läkarjobbet mycket bättre. För det kommer nog likförbannat att dröja massor av år innan det egentligen händer. Eftersom du har så mycket saker i samhället som inte kommer acceptera den här förändringen. Mm. Och jag tänker, den tidsperioden borde vara relativt konstant genom historien. Nu vet jag inte om man tittade på det, men, men jag ja. menar, den är ju egentligen oavhängd, även om teknikutvecklingen är jättesnabb så är ju ändå den trögheten, handlar väl mer om livslängd på, på personer och, och, och liksom slitage på maskiner då, kanske, snarare ja. än att AI är snabbt. Liksom. Mm. Och, det, och det finns, det var massa exempel, det här med, eh, han pratar det här med systemeffekter och sånt. Jag tycker det var väldigt intressant och det är svårt att återge en väldigt kondenserad variant av den här, för det var långa, liksom, tänkvärda argument och sånt då. Men det är också det här att, du, du har, om, om du skapar någon typ av oändlig resurs, då, att ja, men vi kan nu göra det här och det blir mycket billigare, så kommer ju du friköpa tid som tid i någon annan ända kommer... Eh, om din mat blir billigare, helt plötsligt, han tror det som ett exempel. Nu har vi kommit på att vi kan automatisera hela jordbrukssektorn med AI. Okej, okay, det kommer bli lite folk som från går från jordbrukssektorn. Liksom, så här. Ja, några kommer bli arbetslösa, men... I det stora hela så kommer det bli väldigt bra, för den där gurkan kostar helt plötsligt inte 10 kronor, den kostar en krona. Och över hela segmentet så kommer det vara så mycket billigare med mat för alla människor på hela planeten. Jättebra! Men då har vi ju mer resurser att lägga pengar på någonting annat. Och helt plötsligt har du skapat en ny marknad där du har, ja då kanske det blir ännu fler hemmakockar eller ännu bättre att gå på fina restauranger och, och så då. Eh, så att, vad du än gör i samhället så skapar du liksom öppningar för andra saker och det är inte alltid lätt att se de där effekterna. Så han var inte egentligen så rädd, även om han nu ändå gav en, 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 liksom en, en bild av att det kunde gå eh, lite eh, illa också inom många sektorer. Men mm. det var väldigt nyttigt att lyssna på och jag tror att jag behöver lyssna igenom det där en gång till. Men det var nästan tre timmar långt i avsnittet, så det var ett sånt där långt Avsnitt. Det är väl ingenting när man är van vid Lex, Friedmans... Nej, äh, ja, avsnitt, men jag lyssnar ju en gång i hastigheten. Jag, ja, då äh, klart. Då, då tar det lite tid. Nej. Ja, men den, det får bli veckolyssning för mig känner jag. Jag ska lägga till den. 80,000 hours. Ja, det känns som att de har, hade en del andra, många intressanta mm. poddavsnitt. Men det, var, det är inte någon AI-podcast. De hade också på... Eh, det var en, en annan... Eh, ett annat avsnitt om AI också, vi behöver inte ta det nu då, men som handlade en del om... Uh, det är de som, Inflection Labs, som har gjort den här uh, Hej Pi, den här botten, Pi, uh, det är ju en chatbot. Uh, han var med en timme i avsnittet som kommer efter där, uh, deras vd, och pratade om uh, uh, just det här att det spelar, jag tror att hans budskap var ju väldigt mycket det här att det är bara löjligt att säga att vi ska inte göra GPT-5 eller så vidare. Som, alltså här, vi all, alla, inklusive de eh, som jobbar med, de bygger också sina egna modeller, jobbar ju förstås 100% med att förbättra och göra nya modeller. Alltså vad ska de annars göra? Alltså mm. det är ju ingen som tror på riktigt att OpenAI liksom Open AI har stängt av sina servrar och inte tränar någonting nu liksom. Eh, och när då Sam Altman säger att vi ska inte göra GPT-5, ja, det är, han kan mycket väl ha rätt, för de kanske kallar den inte GPT-5, de kallar den GPT. Alltså, det, det är så löjligt. Ja. Så det han mm. menar på är att det, det, det måste vara en öppen bok med, det. det enda som betyder någonting är träningsresurser. Alltså att om du har en öppen bok på att, ja men så här mycket teraflops har vi. Och, och alla ska redovisa det. Mm. Det är det enda rimliga sättet att... Eh, att kunna mäta liksom utvecklingen framåt då. För att det är klart att du använder dem. Alltså, inte köper du massa GPUer och sen så... Är det, Låter det ska de stänga stå av och dem stå och <laughs> skriva av sig själva. Nej. Nej. Och, och på den, jag menar, nu har, vi får väl ändå beröra tycker jag i den här formen, livsformen, även då sommarpratet här av, av Max Tegmark. För ja. det har fått väldigt, väldigt mycket frågor på det. Det är nog en av de absolut vanligaste frågorna jag har fått när jag varit ute och pratat här efter sommaren. Så har du lyssnat på Max Tegmarks sommarprat? Mm. Det, det, det nådde liksom fram kanske på ett annat sätt än när, när vi har pratat om, om hans medverkan i Lex Friedmans podcast och sådär. Och i mångt och mycket är det väl samma. Jag tyckte det var väldigt bra. Jag tyckte, vi har ju raljerat lite och tyckt att det ibland har varit lite lite svajigt när han har varit med i svenska sammanhang och sådär, men här var det ju väldigt bra. Jag tror att det beror väldigt mycket på att det var också förskrivet My mycket eh, så, så att det, det, det lirade väldigt bra. Eh, Anders, du gjorde ju en podd där vi, eh, där vi, där vi analyserade det här eh, mer automatiskt, men eh, eh, det var någon grej där som i det här sommarpratet som jag tog med mig som var nytt också, för det har jag inte pratat om tidigare. Jag för mig, i Lex Friedmans podcast så hade precis hans pappa gått bort, va? Mm, Jag vet att okay. det var, de pratade lite om det, men nu tolkade det som att hans mamma också hade gått bort. Så han, han pratade en hel del om, om sin son där som, som inte är så gammal. Och han, han sa ju det här att, att, att han, han var helt förskräckt över att hans son antagligen intellektuellt aldrig kommer liksom att kunna vara på samma nivå som AI, för att AI kommer hela tiden nu att, att springa mm. före då. Det, det är ju en ganska spännande tanke, vad innebär det? Vi har ju ändå haft lyxen av att, att på något sätt kunna anse oss vara mer intellektuellt kapabla än, än, äh, än maskinerna i, i någon del av våra liv, men, men så kanske det inte kommer att vara senare. Och, och, och vad innebär det? Med självbild och så vidare. Så här, jag, jag tyckte det var spännande. Man hamnade ner lite i det här träsket igen. Jag har pratat med många som jag märker är där nere just nu och liksom brottas med alla de här tankarna som vi gick igenom i våras. Ja, jag vet inte, har ni något att kommentera kring hans sommarprat? Nej. Nej, egentligen inte. Vi har kanske sagt det mest Det var ett tag sedan jag lyssnade på också, känner jag. Ja, vi gjorde ju den där AI-reflektionen. Ja, vi gjorde det, men jag känner också att jag tror att vi har ju gått igenom mål och mollok-tänket och fasen tidigare. Så jag tror att den rinner av oss ganska fort om man jämför med den som hör det för första gången. Mm. För det är lite ja, omvälvande tanke att börja tänka i mollok-banorna. Ja. Precis. Mm. Men jag tycker det var ett bra sommarprat ändå. Alltså jag tycker att mm, nej, det var det. det går inte där. Formatet passade honom väldigt bra när han själv fick berätta utan att mm. det ska göras något kort och korkade mm. avbrott och sådär. Mm. Ja. Precis. Ja, ja, vi gör ju ja, vad vi kan för att få med Max eh, som gäst i podden, men det har vi inte lyckats med. Mm, testa lite olika kanaler. Aha. Ja. Precis. Um. Ja hörde ni, en timme har vi hållit på. Det är väl kan jag tycka lagom för ett första avsnitt så här efter sommaren. Jag tror det är bra. Jag ska komma in i mina rutiner och här ser man väl då ett exempel på den här trögheten. För givetvis så borde ju jag nu när jag har suttit och gjort det här 30, vad är vi, åtta gånger eller någonting, borde jag ju ha automatiserat hela flödet med, med allt, till, från liksom show till publicering och insamling av show notes-länkar. Allting borde vara helt automatiserat såklart. Men den där trögheten du pratar om, Fredrik, är ju som så att varje avsnitt jag gör så går det ju faktiskt snabbare att jag faktiskt bara sätter mig och manuellt klipper, klistrar, lägger upp det här där det ska vara istället mm. för att ta mig tiden och lägga fem gånger så lång tid på att automatisera de där processerna. Men jag vet ju också att jag får igen det där om jag automatiserar det. Men man har ju aldrig den tiden just nu utan den har man ju sen. Det finns ett AI för det där tror jag. Ja, kanske. Mm. Eh, gör nog det. Ha kul att eh, återigen få sitta här och diskutera med er. Jag hoppas att vi kommer, eller vi, målet är väl att vi ska göra det regelbundet eh, nu. Om det ja. blir exakt måndag eftermiddag precis alltid, det får vi väl se. Det finns lite undervisning och annat som ibland krockar, men vi ska göra så gott vi kan i alla fall. Eh, och eh, som vanligt jättekul om, om ni gillar det här, sprid ordet, tipsa andra, gå in eh, och ge en tumme upp i valfri poddspelare. Det hjälper jättemycket. Prenumerera på oss på, på Spotify eller vad ni eh, väljer att, att eh, prenumerera. Och gå också in i eh, AI-utbildning, Discorden, där eftersnack finns och mycket annat finns. Med det önskar vi er alla en fantastiskt härlig vecka så ses vi och syns framöver. Hej på er! Hejdå.